Hallå där gott folk och mycket välkomna ska ni vara till finalen utav Allianspokalen 2022, den första upplagan. Det här Niklas, jag har tagit hit Niklas Ide förresten, min goda kollega, världens bästa innebandyspelare genom tiderna, Hall of Fame. En stor applåd till Niklas Ide. Oj, tack så jättemycket Niklas, en ära att vara här. Man har ju längtat efter det här evenemanget. Okej, fotbolls-VM börjar imorgon, men det är ju Allianspokalen som alla suktar efter, och äntligen är det dags för den stora finalen. Wow, vi vill säga till alla er som följer det här via YouTube att det har varit enormt spännande och fina matcher. Men nu är vi alltså framme vid den final. Allianspokalen innebär att det har varit två lag från Djurgården, två från AIK, två från Hammarby och två från Brommapojkarna som har mött, som nu är framme i final. Jag tycker det är fascinerande att se också gemenskapen. Det här finns ju stor rivalitet mellan alla de här lagen, det vet man ju. Men när man har varit här så kastar man det åt sidan. Man vill tävla, man vill vinna, men man vill ha förbannat kul också. Det tycker jag är härligt att se när det handlar om Brommapojkarna, AIK, Djurgården och också då Hammarby. Vänskap över klubbgränserna. Hörrni, vi har finallagen här. Det är Hammarby mot Djurgården. Oj, oj, oj. Kom du ihåg Filip Bergman när jag kommenterade dig när du gjorde mål mot Djurgården 1997? Han hör ingenting. Vad är det något fel på mikrofonen mot dig? Eller är Bergman död? Kom du ihåg det där målet du gjorde, Bergman? 97. Oj. Norrättan var det då. Hörrni, vi börjar med att presentera... De är goda vänner, ser så trevligt det ser ut med... Precis så som det ska vara. Ja, visst. Ja. De delar ju också arena normalt sett till i två arenan. Ser så goda vänner de är. Vi har då... För Hammarby... Född 1979... Hammarby, Helsingborg, Trelleborg, Assyriska... Erik Sundin! Och så har vi honom, demonförsvararen med Västerhaninge IF som moderklubb, född 1979 också, Filip Bergman! Och för Djurgården så har vi 44 år, Mellerud stolthet! Han har spelat för Degerfors naturligtvis. Men han har också spelat lite i AIK, men vi kanske inte ska prata om det. Nej. Sen har det Djurgården, det var Wigan, det var Ålborg, det var Odense. Det är två SM-guld, 16 Allianskampen. Andreas Johansson! Sist, men inte minst. Född det fina året 1966. Djurgården, Sundbybergs IK, Djurgården, Everton, IFK Göteborg, Lausanne och Djurgården igen. Fem SM-guld, det var VM 94. Jag vet att det är en lång meritlista. Och nu är han till och med paddeltränare, mina damer och herrar, hela vägen från västkusten. Stefan Lind! Och Niklas, du har tittat runt lite här. Vilka håller du som favoriter i den här finalen? Ja, men den här finalen, det kommer bli hur jämnt som helst. Det är 2x15, man spelar också så att man spelar ju på klockan, vilket är lite annorlunda. Det är som en stora final, och det tror jag att Hammarby har lite fördel av, att de kan hantera tiden och försöka göra någonting extra utav det. Men Djurgårdens stora favoriter, det är två riktigt bra paddelspelare. Kommer vi få se maskning, tror du, från något utav laget? Jag hörde lite taktiksnack om att det kommer nog krävas lite maskning. Det är en del bollar som kan flyga ut och det är bollar som kan försvinna lite här och där. Att man drar ner på tempot är viktigt för Hammarby nu när vi ska dra igång den här matchen. Ja, mycket spännande. Det är fullsatt här på Padel Royal i Bromma. Mina damer och herrar, det är dags för final i Allianspokalen. Holst, överdomare, tävlingsledare, klubbägare, hallägare, jag vet inte vad han är allt möjligt. Det är han som sköter finalen. Ja, det är lite som att spela i Wimbledon här, på spela på centerkorten nere i Bromma på Padel Royal. Det är stort, det är mäktigt, och det kan också vara lite nackdel här för Djurgårdslirarna som har varit på sidobanan tidigare. Nu hamnar de på centerkorten, helt nya förutsättningar. Ja, det här ska bli mycket intressant. Vi sätter oss ner för att vi ska få se uppvärmningen här. Det kommer inte bli någon lång uppvärmning, det kan vi säga. Här behöver vi inte det. Det har ju varit en lång dag också att ta sig fram till den här finalen. Det har kostat lite energi, men som ni ser, det är fyra atleter här. Det är
bättre tränade spelare nu när de var aktiva. Ja. Lite anmärkningsvärt. Ja, Niklas, du är ju en mycket ivrig paddelspelare själv och har spelat mängder av matcher. Du ska få titta sen så småningom på tekniken och beskriva hur de är som paddelspelare, deras styrkor och eventuella svagheter. Ja, det är lätt inte styrkor, såklart. Svagheterna är ju väldigt få. Ja. Det är de här fyra spelarna som har tagit sig till finalen. Men det är en ny paddel, skulle jag säga, att de har tagit sig till en nivå som vi inte har sett i svensk paddel tidigare. Man ser också att spelarna är väldigt, väldigt koncentrerade. Alltså för att vinna första upplagan utav Allianspokalen, det är någonting som kommer bli historiskt. Ja, de har ju vunnit stora titlar tidigare den här säsongen också. Det var ju så för från veckan sedan och det var ju rent lyftat pokalen och spelarna inte. Återigen. Ja, det här ska bli mycket intressant om man ser det. Det är nerven. Det är jättemycket nerven. Titta på Bergman. Han får inte ner bollen i byxfickan knappt där. Så. Ja. Sätt dig ner, publiken står upp och det är Hammarby som servar, det är bra. Bergman, första poängen till Hammarby, Filip Bergman, oj! Ja, det är viktigt, vilken markering också, så är väl ut mot Johansson, en på svaga sidan ute på förhandsspelet. Han väljer fåren där lite, trebart. Bergman är en ren, som spelar så mjukt. Och det är 15 lika. Ja, det kommer de in i då. Det gäller att vinna de där poängen här på en sida som tar backhand-sidan. Då är det ju riktiga artister som har smör i handlederna. Backhand-surv igen från Bergman. Som verkar föredra backhand. Johanssons lyftning. Och det är 15-30. Ja, lite stel inledning ändå här. Det är nervositeten, det ser man helt klart. Men det kommer den backa serven igen. Oj, det är fel. Andra serv. Sundin. Så fina lobbar utav Sundin. Åh, så ligger det på nedkanten. Det är vilken otur. Ja, det där är... exceptionellt bra backarboll i Sundin. Ja. Det är ungefär som Mats Sundin hade backhand som specialitet i hockey. Ja. Jag visste inte att han hade så bra backhand faktiskt. Nej, det var nyhet för mig. Bergman drar på ren. Bergman, Johansson, Sundin. Och det är GM för Djurgården. De tar det här första viktiga gamet. Och kommandot i finalen. Han bryter direkt. De får det här övertaget nu. Va? Det har ju inte frågat Sörgen sen. Oj, oj, oj. Det är fan ren. Spelar bollen i nät. Det hör inte till vanligheterna. Jag tror inte jag sett idag. Han sitter och hoppar. Ser irriterad när han skjuter bollen till Johansson. Där kommer revanschen. Direkt. Ja, men en sur Stefan Lehn är ju bra. Stefan Lehn. Han ska vara lite arg. Kommer smärtningen, du sitter. De spelar inte så hårt Niklas, utan det är mycket, och det verkar som varenda boll, någon som sa det, varenda boll är genomtänkt. Varenda slag är genomtänkt. Han kräver upp den. Oj! Bergman har imponerat. Ja, han har kommit bra in i den här finalen. Även om de bröt hans surr direkt. Det är en av de få paddelspelare som spelar gången. Man tunn också. Det är coolt, en ny trend han sätter där. Ja, kanske han är modelejon. Bergman mitt i banan, Johansson! Bergman igen! Når inte den! Lyssna in applåderna! Oj! Han fick slita där Bergman, den där kostade energi. Oj, nu är det Ren som får springa ner och hämta bollen. Ren mot Sundin som spelar över till Johansson. Så nu är det Ren, det är Sundin, det är Ren, Bergman! Johansson! Och Ren in i den! Kolla på den känslan i den backhandoven. Ja, det orkar inte Bergman riktigt. Nej, det kommer jobbigt för dem där. Framförallt hon aldrig går med sina raka. Men också hade som sist nu är ju en twist med racketsponsen också. Därför ni ser att han har en helt svart racket här. Det är ovanligt. Ja. Han hade Wilson igår när han tävlingsspelade. Men
Jag har ingen sponsor. Ja, det är märkligt. Det är märkligt. Jag såg inte det. Det är bra att du är expert. Du ser sånt här. Sundin, Johansson, Bergman, Ren! Bergman, Ren! Sundin, Johansson! Ren! Oj. Det är imponerande slag. Det är både sidsgrund, du skriver på en gång. Alla möjliga skruvar på den. Ja. Den Johan hade läst den där. Nej, förmodligen inte. Vi pratar om lite taktik, Sundin och Bergman. Ja, de försöker spela offensivt som det bara går. Det är de som ska äga nätet. Sundin har inte slagit ett vanligt grundslag igen, utan det är bara vanligt spel på honom. Det ser snabbt att komma fram där. Han har ju fötter som en Duracell-kanin. Vi ska påminna om att spela till 215 minuter. Det där är bra. Det är en riktigt bra boll. Det är en riktigt bra boll. Sundin vet inte. Där ska jag serva. Han vet inte riktigt Sundin var det står. Men inte jag heller. Aj, aj. Jag tror på de där missarna. Vi är framåt i bollen. Sundin förren med mjuk och Sundin igen. Johansson läser den. Sundin är mitt emellan. Ren sträcker sig. Och så Bergman! Det luringar Bergman! Men det hinner upp bollen. Bergman! Ren! Bergman! Johansson! Ska Sundin avgöra? Nej, Ren! Och det blir Ren som får sista ordet i den här bollen. Oj. Han är cool. Han väntar ut den också igen. Ja, han har ju rutin. Han har det. Han var ju med redan i VM 94. Han behöver inte springa mest. Nej. Men bäst. Bäst. Sundin sur. Aj. Johansson tittar på racket. Det är det där svarta racket. Han har inte missat många bollar i sin paddelkarriär. Johansson tycker jag var frustrerande. Solen har fläckar. Sundin, Johansson, Bergman. Ringer ni och hämtar bollen. Fickar ni emellan Johansson, Sundin. Aj. Det är GM, det är 3-0 och det är Ren som ska serva. Drömstad, 3-0, men det är som en kär gammal vän till oss brukar säga, Håkan Sörgren, leder med 3-0. Det är det bästa man kan göra. Ja. Här GM:et behöver Bergman och Sundin ha. Och Sundin... Och så trycker han till. Aj. Han sköt på Ren! Han sköt på Ren! Men då ska man skjuta Ren på pallbanan, han gör det. Ja, det är precis. Det är eljakt nu. Ja, Johansson, Sundin. Ren. Oj! Vilken rackarökare av Ren. Ja, det där garanterat ett av de främsta slagen som har spelats i den här arenan. Otroligt slag. Se till någon surmen där. Den är hårt underskruvad. Han orkar inte riktigt över. Det studsar emot. Bajen så långt. Det är chans till blanken för Ren i egen serve. Bergman, Johan vinner lite tid där. Och Ren missar också. Ja, det var höjt på den lången av Bergman också. Kan det vara så att de har tagit ut segern i förskott? Kan vara så. Och just när det sitter också att serveras pizza här klockan ett. Ja. Precis, det kan ta slut. Eller hur? Ja. Och därför inte gillar att man spelar på 10 här. Nej, precis. Det är ju 11 regler, men det funkar inte. Ren Sundin. Ren. Runt och fint. Nu ska vi se vad Johansson gör. Han lyfter den. Bergman. Ren som ligger undan, det fina undanläggningar, så kommer den ner och tvättar på Sundin, Johansson, Sundin, Johansson, låt den gå i väggen, bra övriga. Jag spelar lika taktiskt, vi kommer ihåg 1994 med Tommy Svensson, det är måltränare som styr upp taktiskt lag som tog Bonson, det är samma sak här. Spring inte mycket och vänta ut de grönklädda lirarna. Oj. Jag försökte alltså få en liten fräckis. Ja. Inte så det den gången. Nej. Han har bra tryck i handlederna. Han har bra tryck i handlederna. Han har bra, det har han verkligen. Nu har de problem med räkningen igen. Ja. I de lägena du är bra gången. För det är alltid en fritt lag när man inte vet vad det står. Ja, precis. Det är viktigt. Det är sant.
Johansson. Bergman springer! Det var kul att se Bergman springa. Bergman! Aj. Han kanske var trött. Han gräver där nere i hörnet. Det är inte en hel del. Nej, det är där svårt. Rehn, han tar in lite mer mycket där. Stefan Rehn som ju spelat i Everton precis som Lin Karlsson också med den här turneringen. Bara en sån sak. Apropå ingenting. Rehn, Bergman, Johansson. Dagens högsta från Bergman. Kanske inte dagens bästa, men det kanske blir ändå. Bergman, jo, Sundin, Rehn. Oj. De biljerar nu, det är dåliga poäng igen. Bergman, Sundin, applåderar åt dem och det gör rätt i. Det är inte att de spelar dåligt Hammarbyspelare, utan det är hög klass nu. Men jag vet ju att Stefan Rehn är en gentleman. Han kommer inte nolla Hammarby, utan de kommer släppa ett G, tror jag. Ja. Bergman, Rehn, Sundin, Inet och det är hans svär lite där. Ja, det är pausläge som dyker upp snart och det gäller bara att omgivera sig helt. Ja. Praktiken funkar inte riktigt nu, det är mer att bolla tillbaka lite själv också. Jag skulle behöva ta en timeout kanske, men det har vi ju inte den här allianspokalen. Det känns ju långt. Det löser han bra, Bergman. Sundin. Rehn. Sundin. Johansson. Bergman. I väggen. Och trycker tillbaks Hammarby. Ja, du ser Andreas Isaksson där bredvid också som är petad i dagens Djurgårdslag. Ja, han är skadad, berättar han för mig. Ja, det sa till dig. Ja, okej. Ja. Annars hade han varit given i Djurgårdslaget, sa han. Ja. Vi höjde sig en nivå till när Djurgårdsspelarna var tidigare lagen. Så fort tv-kamerorna slog på så höjde de sig en nivå, det är Rehn Johansson. Här kan vi nytt rekord, titta rekord för paddel. Johansson, han är i bra underhållning. Bergman försöker, men det är som att möta en vägg, Rehn, Bergman, Johansson, Bergman, bra Bergman, Rehn, Bergman! Det var igen. Ja, han kämpar och kämpar Bergman. Han har varit där nere. Ja, de ler själva. Han det här är jobbigt. Ja, i hörnan där har Bergman tillbringat mycket tid. Så vi måste få min boll. Ja. Han har inte kommit in i den här matchen. Spelar de på Bergman? Han spelar på Bergman. Han hade en videogenomgång in i damerna som kanske faktiskt tidigare. De fick ordna det. Jaha. Var där inne själva då. Var där de var? Ja. Ja. Det är två Djurgårdslag i den här turneringen. Ja, just det. Rehn, Bergman, Johansson, Sundin, Rehn, Bergman. Oj, vad var det där för så? Jag har inte sett det förut, vad heter det? Det är som en bandett, jag har nästan. Han har ju en egen repertoar, Rehn. Ja, han har egna slag. Det är många som är bara på de där lektionerna, förstår jag. För titta, det bara smäller ju. Ja, det är inte klokt det här. Oj. Johansson. Väldigt like Rehn. Det är 5-0. Det är ingenting i padelhållen, det går snabbt. Det är tisdagarna när ni spelar här, vi lirar. Ja, just det. Ja. Men Bosse ger dig ordna nicken. Ja, då måste jag släppa ett gem. När han tittar med arg på mig, det gör jag alltid det. Du borde bli med ihop, men. Nej, inte alltid, nej. Johansson, Bergman. Ja, det är bra. Det var en liten utdelning på det. Johansson. Rehn briljerar med en väggslag. Johansson är i hörnet där Bergman har sitt kontor. Den där är också ett eget slag som är den här raka, ska vi säga, krålslaget, alltså han rakar. Titta här, nej, vi kan inte slå hålen. Johansson och Sundin har en egen liten match. Johansson.
Nej, man får nu över. Nej, vad spelar det? Han väntar ut dem. Ja. Ja, det är applåder för publiken. Det är en fantastisk uppvisning från Djurgården. Det var länge sedan man såg en sån här uppvisning. Ja, ja. Jag tror inte jag har sett en liknande i den här lokalen på länge. Det är en final. Ja, det är nästan som kan relatera till 86 när Ivan Lendl Solmars landet. Ja. 6-0 i en uppvisningsmatch. Han hade glömt sina grejer och fick låna. Ja. Verkligen innan. Ja. Det startade en rivalitet. Där går Austin och bryter och säger att det är tidbyte och Niklas Ide. Kan du säga att alla fans, alla Hammarby-supportrar som sitter hemma, finns det något hopp? Nej, det gör inte det. Enkelt sagt, det är tyvärr. Det här är något stort i scenik. Alltså, man måste hylla dem som gör det exceptionellt bra också. Hammarby-spelarna lirar ju bra, men Djurgårdsspelarna är ju på en nivå som inte har sett röken av tidigare. Nej, det är imponerande. Hur skulle du vilja beskriva deras samarbete? Ja, samarbetet är ju ett tyst samarbete. De behöver inte prata med varandra. Det är ju 6-0-ledning här efter 15 minuter. Det är ju ett samarbete som inte behöver diskutera så mycket. De vet sina roller. Ibland så byter de platser. De är lika bra ändå. Så att det här är något extra. Det hade behövt lite gurgel helt enkelt för att det ska hända sig. Man spelar kasta racket, men det gör vi inte i Allianz-pokal. Nej, det gör vi inte. Men kanske skulle Ren och Johansson spela med fel hand i nästa set. Ja, men det här är för stor pokal för att hålla på att laborera med sådana saker. Det här är vinna som gäller, fast man ska göra det på rätt sätt. Nu sätter vi oss det andra setet till andra halvleken är igång. Nu ska vi se. Oj, de är tända på samma boll. Ja, de förbannar nu. Ja, det är ett bra exempel på att det här, de har inte gett upp det här. Och så kommer den där magiska bättre han har, så det så det är en där och så en liten... Nu är det fin liv. Hammarby spelar bra, men ändå så händer de här sakerna. Det är fin liv, fast de spelar bra Hammarby. De har ju den här i sig i Hammarby ändå, att de har ökat min takt den sista kvarten och det är 15 minuter nu, så det gäller att gå för. Ja. 45 A-landskamper, Stefan Red, i fotboll då. Förbundskapten är ju på plats här, Jonas Björkman. Ja. För padel också, så att det kommer att komma ett samtal efter här. Ja, jag tror det. Det vore ju konstigt annars. Har de lite tur också, men ja. Jag tycker ändå att Hammarbyarna har ett gott humör trots allt. Det är inget roligt att bli utspelade så här, men Hammarby kan inte vinna, heter det under många år. Och jag vet inte om vi ska ta upp den devisen. De vann ju då SM i början på 00-talet, men sen dess har det varit tyst. Det där är vass. Jag är lurig, men ni gick inte fram. Nej, han försökte någonting extra där. Ja, visst. Du har råd på att testa lite saker. Det går inte in på glaset heller. Nej, det är en fantastisk anläggning. En fantastisk anläggning. Mycket trevlig energi här. Så lägger han en kort där så att han får övertag. Så kommer en kort till. Och ren. Mitt emellan. Och Johansson och Järva springer. Och så är det Johansson. Och så Bergman där. Johansson får över bollen. Bergman. Johansson. Bergman. Och vad är det? Vad gör det? Det kommer ett leende där nere i hörnet här då. Ja. Det här kan vara vändningen. Ja, det kan. Sundin ser lite... Ser lite trött ut. Nej, jag tyckte han såg lite glad ut när han skulle surfa. Nu ska vi se Sundin igen här. Johansson. Oj, vilken otur. Det är typiskt, ja. Vad har vi nu? Vad har vi nu? 6-0 fortfarande? 6-0, nu blir det 7-0 menar du? Ja, det säger de i Sänkta Teatern att det kommer bli 7-0 här. Det får vi se. Det var Isaksson som har koll på... Det är Andreas Isaksson som har koll. Då måste vi... Är det så Isaksson? Det är 7-0.
Nej. Han vet inte. Nej. Vi går på 16. Är det bästa gemen som har gjort det? Ja, det är bra. Alltså, de visar att de säljer sig dyrt. Det är inte lätt tittat. De får springa. Ja, det kommer ju som mätningar. Vi har fått statistiken nu. För första sätt de har sprungit 10 gånger mer. Ja. Ja. Så kan de ha gjort så här långt. Som vi sa innan, spring så lite som möjligt. Det är därför det passar oss. Ja, framförallt mig. Titta på. Alltså just att springa, men sen är ju proffs. Ja, det blir lugnt och fint spelat. Men vi ser det här förr, så din väg har släppats i sorgen. Ja, men det är golden point här. Där. Jag väger att aldrig ska ta emot den. Det är nog rättig. Och Bergman ser så lätt besviken, Bergman är så tappad. Ja, men han är där jag går sri ut på nu. Ja, det finns ju ingen domar, jag vill inte gnälla på heller. Det är det som är problemet. Det är 0-7. Eller 7-0, för nu ska jag ju ren serva. Det är jobbigt att ligga under med 7-0 när man spelar bra här då. Ja, det måste kännas tröstlöst. Ja, jag har gjort det. Jag kan tänka mig det. Ja, nu fick jag mina poäng här, det är bra. Ja, ett game ska i alla fall Hammarby ta. Tänk på att det är tv-sändning, grabbar. Ett game. Men Sundin ser pigg ut. Bergman inte lika pigg. Nej, men han spelar ändå bra Bergman tycker jag. Väldigt bra. Han verkligen tar i. Oj, tur förtjänar man sig, Stefan Rehn. Men det börjar nästan bli lite jobbigt. Men de där nätfullarna. Ja, det är gjort otur under grip. Inte nog med att de möter bra motstånd och otur också Hammarby. Bergman. Alla bra lyftningar Bergman. Nu ska vi se vad Sundin gör. Johansson. Han jobbar med sin smash. Ja, det är bra Bergman. Han får ner den på fötterna. Och Johansson applåder från Hammarby-klacken. Kom igen Bayern! Sticka på den Sundin för med sina snabba fötter. Ja. Nej, man vill ju spela mycket på kraft. Jag kommer ihåg när vi startade upp paddelkarriären och spelade i frihamnen. Det är inte så högt i taket. Ja. Ruggigt effektiv där, när man kunde jobba så mycket. Det var några år sedan. Ja, det var några år sedan. Ja, det är inte utan man tycker lite synd om Hammarby. Nej, lite då. Man kan inte tycka synd om någon som är goda vän var jag då. Det handlar om att vinna. Ja, så är det väl. Men vad är det? Nedtullar från Hammarby, vad roligt! Får de utdelning? Ja, då får de utdelning. Kanske det kan bara vända till. Sundin tittar på klockan. Ja, som det gamla referatet, vad det griver. Vad är klockan? Rheinstadion i Düsseldorf 1974. Ren. Johansson. Bra Sundin. Ren! Det är prestige nu. Sundin byter. Och så går han på Ren. Och Ren ger sig inte. Men den går i stängslet och Sundin ler. Han vann den här duellen mot Stefan Ren. Det tyckte han om. Han har ett litet övertag där, Sundin. Ja, i den här hålen i alla fall. Jag lägger på handstånden. Ja, det viskar lite, Ren lite till. Det är Johansson, han är för så det är så ingen skulle kunna läsa på läpparna vad han sa. Det var första Hammarby-gemet också. Ja. De är in i matchen nu. Ja, det splitter om dem nu. Men som vi sa, man vinner inte i final, man nollar inte, det är inte schysst. Titta, nu blir det en snabb replik. De har tagit ett par gem här nu på baken, Hammarby-spelaren. Så ni ser, de hänger på knäna nu, det börjar bli jobbigt. Tempot också, när den har sidbyte, bara byter vi 15 minuter, det kostar på. Ja, det är fantastiska priser också vi ska dela ut sen, Niklas, så att det är klart att... Bergman! Ren! Man går på det igen. Man fick ett rik nät ut, Ren. Vad har hänt? Ja, man tuggade lite på Bergman, sa du? Ja, Bergman tog på det. De har ju taktiken, både Johansson och Ren, att lösa spinn. Det är väldigt, väldigt mycket touch. Nu gör det. Ren Sundin, Ren Sundin, Ren Sundin. Johansson får vara med. Sundin är ner. Han
Han försöker få ren på fel ben där, men det brukar vara ren som kroppsfintar sina motståndare. Erik Sundin som förresten började sin karriär i AIK faktiskt. Men sen har det ju förtävlig Hammar. Det är SM-guld med Helsingborg 2011. Trelleborg var den spelade också. Det var en riktig journeyman. Vångavallen. Ja. Sångavallen, som det heter i folkmån. Folkmån heter i alla fall. Nu ska vi se vad Sundin gör. Åh! Apropå Sångavallen. Kommer den tacka Sören igen. Den bästa i världen för just det. Momentet. Han har ingen forehandsrörelse. Jag har inte sett någon annan. Nu börjar de med Alleria. De ser så avslappnade ut, djurgårdarna. Ungefär som att de spelar badminton på Kanarieöarna, vet du, på stranden. De står och petar tillbaks på den. Och så vinner de. Ja. Ja, det är kvällsigt styrka det också. Excel kom ett gem, tog tillbaka där, ja. Nästan blank. Ja. Jag ser att Hammarby är glad. Han tog ett gem. Det var det de hade förutsatt att göra, tror jag. Johansson. Det är också starkt att gå in på första sidan och infria förväntningar. Ja. Men det är... finns inte mycket att svara upp mot när de har det här. Nej. Det är ju ren smärtsam inte också. Jogga lugnt hem. Johansson ut i sidan. Ja, lite för mycket sida där för Johansson. Han blir lite irriterad på sig själv i syns. Andreas Johansson har aldrig blivit irriterad i hela sitt liv. Då då? Jag har sett honom bli varnad flera gånger. Kom igen, snackamålen är fin. Nu helt där rösta. Johansson, Sundin, Ren. Han böjer sig så fint i knäna, Ren. Nu kom ner och rullade ner, men Sundin klarade den. Johansson, Sundin, nej. Han blev så upphetsad när han klarade ner och rullade, så nästan på det han till. Eller hur? Han kom lite långt bak i veckan, var det? Ja. Vi gör den där analysen, Niklas. Du har alltid sagt, kom nära nät, du vet Stefan Edberg. Ja. Ta ett steg framåt. Du ser. Ja, du trycker ner Bergman. Du trycker ner Bergman. En felfri match så här långt. Ja. Vinnarna kommer att spela en timme till sen med sin far, så vill du spela lite extra ner på sin banan. Sin far ville spela lite mer extra, ja, precis. Det vill han alltid. Så din... bra lov av Sundin. Och så kommer Ren. Och så Bergman där framme. Bra gjort av Bergman. Ren. Johansson. Vänta ut. Studsan hade sin rött. Bra jobbat av Bergman! Och så får han tillbaks bollen där nere. Och sen Johansson ner till Bergman. Han får vara i hörnet igen, Bergman. Titta, där är han igen. Bergman! Applåder för Bergman! Han gav sig inte. Han gör en fantastisk turnering där. Jag har inte sett honom så här bra sen. Nej. Inte sen, jag vet inte. Nej. Inte sen han gjorde mål mot Djurgården 1997. Hur var det målet? Va? Hur var målet? Ja, det var mycket viktigt. Det var i slutet. Det är ett klassiskt mål. Finns på YouTube också. Okej. Okay. Ja. Filip Bergman mål. Djurgården. Så ser man. Fantastiskt mål. Bergman. Johansson. Bergman. Oj! Såg ni Bergman? Ren. Sundin. Johansson. Nu prestigeboll. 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 Prestigeboll! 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 Sitter. Ja, han får in den också, Ren! Och så får vi upptaget igen. Sundin, Johansson, Bergman. Sundin, Sundin, Bergman. Ren, jag blir alldeles för nervös här. Nu igen, det här är en viktig boll. Johansson, Sundin, Johansson, Sundin, Ren, Sundin. Håller han den kvar? Ja, Johansson, Sundin. Johansson, Bergman är med! Och så Ren. Springer ner och hämtar bollen. Spelar i väggen. Oj! Det är dagens längsta boll. Johansson, Sundin. Ren! Sundin! Ren! Sundin! I den! De vann den! Ja, det är dagens längsta. Ja, det är dagens längsta. Dagens bästa. Sundin. Han kämpade.
och kämpade. De är ju överallt de grönklädda. De är där och lyfter och försöker vinkla, men strategerna går randigt på en plats. Det är makt de gör, Johansson, igen. Ja, det är en maktdemonstration. Ja, det, jag har inte haft ord för att sitta rakt mitt emellan. Kom igen, det vägen att stå kvar lite så. Michael Kjell, vi kan skönta. Ja, det är nästan att man tar fram telefonen och smsar och så kom bollen lite. Ja, det ser så enkelt ut. Så det är nästan nonchalant. Ja, ja. Det är nonchalant, det är viktigt i padden. Ja. Det gäller att ha den här augen och vara nonchalant. Det är där jag lyfter upp bollen. Grabbar, ska ni slå? Den här är vass. Johansson gör detsamma. Sundin lägger ner den ren. Hopp. Så Bergman! Oj, oj, bra! Filip Bergman! Ja, den där backen håller världsklass. Ja. Nu hopar den och tar en raka, men han tog kross. Ja, att han lurade hela hallen. Så ni hittar ner, vi gör spelar på samma ställe ungefär, rent att hitta. Nu höjer ren nivån en aning till här. Oj! Det fanns en lucka, han hittade den. Ja, den hade alltså varit en period till, då hade de kunnat svänga det här. Ja, det verkar. Tendensen är tydlig. Hammarby har hittat någonting här. De behöver spela på den här nivån lite mer. De akklimatiserar sig till det här enorma tempot som Ren och Johansson håller. Vad gör Ren nu då? Han lyfter en Sundin! Han ligger i det klassiska pallningstaget. Ja, han blir lite för het. En straffspark, man vill sätta den i krysset. Sätt den lågt istället. Ja, jag förstår. Nu drar jag ångrar det. Jag väljer inte att kommentera. Ren, ska vi få? Han kommer ju rätt i bollen hela tiden, Stefan Rehn. Han bara står där och flaxar lite och så tar han ju bollen. Det är ju nästan som att man tar på tvillingar, de här. Ja. Båda ligarna, Johansson och Rehn. Nu går det poängfästen och väljer att ta det på Rehn den här gången. Ja. Avgörande poäng. Johansson och Sundin har en egen grej de håller på med mellan varven. Då ska vi se. Ja, nu spelade Sundin på Rehn. Det skulle han inte ha gjort. Han möter det. Det är alltid att man spelar kross. Mycket mot varandra. Då får man de här duellerna. Där går signalen! Och Djurgården vinner! Se så glada de är! Djurgården vinner första upplagan av Allianspokalen. Och som de gör det! Som de gör det. Det här är bland det bästa jag har sett inom bandy-Sverige. Det är, kan säga, Sverige-scenen är för liten för de här ligarna. De måste ut. Den absolut bästa paddelmatch jag någonsin har sett. Wow! Ja, det blir ju inte mycket match egentligen. Det blir en uppvisning och det är alltid härligt också, de här stora finalerna. Det är bara gratulera. Ja, vi kanske kan få upp någon spelare för intervju här. Det vore ju trevligt så tv-tittarna får höra vad faren har att säga. Men all respekt också till Sundin och Bergman. De gör en turnering som saknar motstycke mot många som tror att de ska vara med hela vägen till finalen. Nej, de gjorde kanske, det var i semifinalen här som de verkligen mot AIK tömde sig. Det fanns inte mer i tanken egentligen. Men de hade lite tur med lottningen också. Det blev ju Djurgårds semifinal mellan två väldigt starka val. Ja, det, så är det. Och nu är Ren och Johansson på väg upp hit i studion. Nej, det är stort för dem också. De hyllas hela vägen och går här. Det är det tyngsta de har vunnit så här långt. Ja, verkligen. Vi tar in dem direkt här. Vilken match. Berätta, grabbar. Hur skulle ni beskriva finalen med era egna ord? Det var skönt. Det var roligt spel. Kul att ni fixar en sån här turnering. Och man får möta de gamla grabbarna. Fantastiskt roligt. Man ser att det är många som har vårdkänt. Så det var tufft. Det var roliga matcher. Du jag menar, du är grand old man här jämfört med de här, men ändå så latsar du med dem. Det såg så enkelt ut, Stefan. Var det enkelt? Nej, absolut inte. Och jag tror väl att jag har nästan störst följd av att det är inglasat.
De andra kan ju springa och spela. Jag kan spela lite grann men inte springa så mycket. Hur mycket padel spelar du där nere på västkusten? Nej, det är första året. Nej, jag spelar. Du paddeltränare går det riktigt om. Nej, jag spelar någon gång i veckan. Någon gång i veckan bara? Ja. Bara en gång i veckan? Nej, två kanske. Ja, två. Ja. Andreas, berätta, hur upplevde du finalen? Ja, underbart. Alltså, med en sån här trygg partner som jag har och samlat på fotboll. Du vet, den är ren, man missar ingenting. Men någon gång missade den här, men som fotbollsspelare var det ju aldrig. Men lite samma känsla när vi spelade på tillsammans. Så jag var trygg, kan jag säga. Väldigt samma. Var ni någon gång oroliga under finalen? Nej, det var inte så. Eftersom jag var så trygg med VM så kände jag det här har vi en övertag. Vi mötte ju också gänget i gruppen och där tror vi kände att vi hade kontroll på dem. Men ni hade en tuff derbymatch, internmatch här mot andra Djurgårdslaget. Det var helt. Det var riktigt jobbigt igår faktiskt. Vi hade 2-2 i tag där och sen fick vi riktiga 3-2 och 4-2. Så semifinalen kanske faktiskt då var en tuffare om det ska vara helt enkelt. Grattis, ni är historiska. Ni är det första paret som har vunnit Allianspokalen. Och den här kommer Bo Pettersson på pokalen. Det kommer råda en gång länge, Bo. 100 år. 100 år minst. Stort grattis. Det blir prisutdelning. Andreas Johansson, Setanén. Grattiska, historiska vinnare. Första vinnare av Allianspokalen. Ja, då är det vadå, ett finger upp i luften ifrån vår producent Bo Pettersson. En minut sammanfattning. Niklas, du är ju gammal AIK-are, du kanske kan vara med nästa år? Nej, man får ju sagt, titta på en comeback när man har sett det här kommer krävas väldigt mycket. Jag kommer ta tjänstledigt ett år nu från jobb via Play och bara lägga ner. Men du jobbar inte du och jag. Vi är på TV. Ja, det blir padel istället. Det gäller ju bara att hitta någon som vill spela med den också. Ja, men du har ju en bror ju. Ja, han spelar jag mot. Ja, okej. Det har varit en otroligt hög nivå. Framförallt det här gemenskapen ändå. De sitter här nu i lounge på Palo Royale. Snackar gamla minnen. Och det har varit härligt att se. Ja. Fast de här ögonen har kommit när de väl är ute på banan. Ja, då ser man. Men Bojan Jordis var ju nära och sparkade sönder det här glaset. Ja. Tydligen redan i gruppspelet. Ja, men han höll sig. Han har mognat. Ja, så det här var en turnering som vi hoppas kom tillbaka. Verkligen. Nu är det prisutdelning. Nu är det dags för prisutdelning. Vi säger grattis till Djurgårdarna, Stefan Ren och Andreas Johansson som vinner Allianspokalen. Vi lirades Allianspokal i padel 2022. Tack, Niklas.